Hej allesammans, välkomna till en ny vlogg. Idag så står jag i, ja, vad kallar man det? Huvudstadens vattendråp. Här borta ligger Gröna Lund, ni förstår, vi är vid Strandvägen. Och här står ett gäng vackra damer och herrar, för vi ska idag, och de vet inte om det än, men den här videon är ju betalt reklam som arbetar tillsammans med Nivea. Det vet de om, för vi ska tillsammans idag på ett spa-äventyr med Nivea. Massa härliga gussigussisar. Och vi ska bara ha det så himla trevligt. Vi ska till Marholmen. Det vet de inte om än. Men det kommer bli så bra. Jag hoppas att ni är taggade. Nu kör vi. Nu ska vi inte ramla i vattnet, Moa. Nej. Inget frans i trans. Nej, vad ska... Mamma har talat. Här inne ska vi nu då in och... Johanna, vill du berätta vad vi ska göra här inne? Vi sätter på oss en typ av overall. För att det är av kylans skull. Och ja, jag hittar mig bäst. Snyggt, dig kan man lita på. Kevin, tid är där igen. Absolut inte. Vi håller på att filma till Kevins OnlyFans här nu. Det går bra nu. Här kommer en massa babes. Vi går på ribbåten, hur känns det här bak? Känns det bra? Kevin bara... Känns det bra, Matilda? Jättebra. Vad bra. Matilda, hur ofta åker du båt i skärgården? Ja, men jättesällan ändå. Nej. Det är vänner som har båt, Maggan. Jaha. Du, kompisar som har båt. Här åker vi i alla fall då. Det är vatten här. Kevin har precis haft en historielektion. Om, ja, det är lite oklart. Det är lite om Djurgården. Ja, om Djurgården, ja, precis. Okej, vi har kommit fram till Marholmen och alla börjar fått sina rum. Johanna går dit bort. De står nere och får sina nyckelrum. Jag sprang fort, ja, för jag behöver gå på toaletten. Men jag har alltså kommit in i mitt rum. Jag bor i rum 160, tror jag det var. Och det här är då helt nyrenoverat. Och alltså, ni ska bara se hur fint hela det här stället är. Men ni ska få se rummet. Okej, så här kommer man in då och då i sängen. Och här har jag ifrån Nivea fått en... morgonrock med mitt namn på. Jag har också fått en liten påse. Ett litet, vad ska man säga, ett litet schema tänkte jag säga, men det är inte vad det är. En liten karta över hela Marholmen. Och här i så är det massa produkter. Jag kan visa dem lite mer snart. Sen har jag också en liten sit together. Alltså en liten hängdel. Väldigt, väldigt fint och mysigt. Här står jag. Här får ni också se min nya kamera. Jag hoppas att den kommer att funka bra. Det återstår att se, det första gången jag använder den ordentligt idag. Oj! Okej, är ni redo? Kolla! Det är grönt, det här rummet är gjort för mig. Alltså, lägg av, det är så fint. Och här har vi såklart lite Nivea-produkter. Min absoluta favorit body lotion ju. Älskar duschkrämen också såklart. Lite deodorant. I love that for us, men det är så vackert här inne. Nu ska vi bara, du vet, fräscha till oss i 5 sekunder. Kissa, du vet, om någon vill byta om typ. Och sen ska vi gå ner och äta lunch. Och jag är så hungrig, så fint här. Okej, så jag ska bara lite fixa till. Mitt hår har flugit runt lite nu när vi åkte båt. Sen ska vi gå ner och äta lunch. Och sen så ska jag hålla en masterclass med alla de nya produkterna från Nivea. Och det ska bli så kul, jag har ju sett mig prata om typ. Jag måste nog göra om hela tofsen, insåg jag. Ni har ju sett mig prata om de nya produkterna ifrån Nivea 1000 gånger, känns det som. Men jag älskar Nivea så jävla mycket, så det är ju fan en ära att få vara här tillsammans med Nivea. Tillsammans med så mycket av mina fina influencervänner. Jag är så taggad. Jag ska se om jag har ett litet smycke. Jag insåg att jag inte har några örhängen på mig. Men jag tror som sagt att det är allt jag gör. Mitt smink är också lite fucked up. Jag tog direkt på mig nu när jag fräschade upp mig de här färgade läppbalsamen ifrån Labello. Vi fick alla 3 färger här i goodiebaggen. Och jag har de här hemma, älskar dem. Och det är både SPF 30 och lite färg i dem. Och jag tog färgen Rose. Och den är jättefin, jag ska ha med mig den i handväskan. Jag har också så tar de läpparna nu efter
lilla bot, turen. Vill ni se vad vi fick i lilla goodiebaggen? Det här var det vi fick i goodiebaggen. Det var de här, jag menar att vi fick alla tre färgerna. Mina favoritmissel är vatten, som vi också definitivt är här för att prata om. Det nya Q10-serumet. Deodorant som jag använder hela tiden. Och sen Q10 dag- och nattkräm som jag absolut älskar. Ni vet att det är mina favoriter. Vi har fått en liten Bilico Grip That Base Primer också. I love it. Och en sheet mask. Utöver det så har vi också fått en morgonrock med vårt namn på. Jättefint. Kolla vilken fantastisk utsikt också. Men nu hörni, ska vi gå ner och käka lunch. Kolla bara hur otroligt vackert det är här på Marholmen. Och ni vet, jag har ju såklart pimpat stället lite extra. Här har vi micellärvattnena i sin dröm. Och här ser ni ju vad vi ska vara och ha masterclass om en liten stund. Och det är så fint. Där är Josefin redo. Hallå, hallå. Här ska vi vara och hålla lite masterclass efter lunchen. Så trevligt så. Hur fint ju. Hej! Välkomna. Ja, vi är ju då på Marholmen idag. Så jävla mysigt. Så jävla mysigt, definitivt. Och vi ska ju ha ett jättehärligt dygn tillsammans med Nivea. Och vi är jätteglada att ni allihopa kunde komma och att ni har tagit er hit. Nu sätter vi oss ner vid lunchen. Jag har tre stycken vackra damer bredvid mig. Jag ska se om jag kan flytta kameran. Kan se sig själv längre. Nej, och det blir lite så här också. Jag ska lära mig att titta in i kameran och så med ny och så. Du har hittat en liten limpa. Då kör vi. Här har vi vad jag tror är fisk och räkor. Sen har vi också fått något fantastiskt potatis här. Okej, det här är min tallrik. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det är potatis, ramslök, massa gott god sallad. Det är torsk, det är räkor. Det ser faktiskt helt otroligt ut. Var det gott? Det såg ut som att det passade damerna. Här ser ni det bättre. Wow. Vad bra. Har du hunnit smaka, Johanna? Nej, men det känns lite juligt. Det känns... Ja, men, ja, jag vet inte. Jag fick nog så saffransmak. Jaha. Jag tror inte det är saffransmak. Spännande. Det vi egentligen liksom är här med Nivea är ju... Alltså de här två nya micellärvattnena, om ni ser dem, är ju jättestort och fint här. Jag ska ta hem dem här sen, tänkte jag. Men de här är ju väldigt nya. Och om jag får vara helt ärlig, otroligt innovativa. Alltså det finns definitivt, du vet, så micellärvatten på marknaden som, du vet, så gör saker, du vet, så lugnande. Du vet, ja, men du vet, de har någon typ av properties. Men just den här typen av, det här är ju liksom inte en olja. Det här är ju ett serum, den som ni ser som är bifasen liksom. Och det är två stycken olika varianter. Ni får börja testa och pilla och sånt direkt. Det är bara att köra på. Och jag tänkte att jag skulle visa lite på Filippa. Hon ska också filippa till alldeles själv. Att hur man använder dem och vad man ska tänka på och så. Så du gillar den här mest. Mm. Och jag gillar den här mest. Båda är fantastiska. Skulle jag ge er någon, ni som ändå, ni har ju på uppe på era rum. Jag hoppas att alla har fått påsarna. Fått båda varianterna. Då kan jag varmt rekommendera att använda Glow på morgonen. Och... regenerating på kvällen. Jag tänker att vi använder glowen idag, eftersom det ändå är din favorite. Hur använder man ett micellärvatten? Är det någon som kan berätta för mig vad, liksom, vad är ett micellärvatten? Vet vi? Är det någon som har koll? Ingen har koll. Vilken tur. Ah, Meira, kom igen då. Vad är ett micellärvatten? Det är väl egentligen i grunden en rengöring. Borttagning funkar lite som en magnet. Alltså den lyfter bort orenheterna. Det är en bra beskrivning, speciellt med magnetdelen tycker jag. Alltså helt ärligt, ni kan ta en liten handduk, ni kan ta en sönderklippt t-shirt. It's not that deep liksom. Någonting bara behöver micellärvattnet för att man sen då ska kunna svepa bort. Och det som micellärerna liksom gör är att suga åt sig det här som inte ska ligga på huden. Och det blir ju då direkt skillnaden. Och sen så ska man ju då inte vara hårdhänt med ett micellärvatten. Nu tar jag bort ett väldigt konstigt ställe att börja på, men jag bestämde mig för att Filippas panna ska synas mest idag. Så... Det kan man göra, absolut. Och den går också att kombinera, jag vet att frågan kom upp när jag gjorde mitt samarbete med den här produkten när den släpptes. Om man kan använda det tillsammans med andra aktiva produkter, du vet, typ så syra och sånt. Det går bra, det fanns ingen direkt korrelation typ mot, du vet, om man använder, du vet, så
någon exfoliering på morgonen till exempel och vill använda den på, alltså det är lugnt. Sen som vanligt ska ni alltid vara försiktiga ju med att blanda aktiva produkter. Och det är en aktiv produkt även om det inte är en klassisk syra i den. Så tänk på att man inte behöver cocktaila för mycket med någon sån produkt. Sen gjorde vi oss i ordning för att gå ner till spat. Och när jag säger att det är vackert här ute, alltså det är så himla vackert. Ni ser ju, det var ganska kallt den här dagen, men solen, otroligt, det var så vackert, det var så fint. Vi gick bort till spa, vi fick in en liten genomgång och sen hade de ställt fram lite blandade tappas åt oss allihopa. Alla njöt av lite bubbel och lite snacks och så. Och vi gick direkt ner till den här helt fantastiska bastubryggan. Alltså ni förstår inte, här sitter de och badar i sina varma, såna här, vad ska man säga, varma tunnor typ. Och det var helt fantastiskt. Filippa sa att hon älskade detta. Och jag håller verkligen med, det här var en sån höjdpunkt. Jag har inget klipp på det, men jag och Matilda satt där i säkert 45 minuter. Jag gick som sagt ner på den här bastubryggan där vi allihopa bastade och badade. Det var typ 7-8 grader i vattnet, vilket var helt fantastiskt. Alltså det var så skönt att gå i och vi vågade allihopa och sen bara rakt in i den varma bastun. Det var så himla härligt. Här har ni Hanna, ni har Moa, ni har Matilda, Kevin och de satt in i bastun, alltså Meira, alltså otroligt skönt att gå ner i det kalla vattnet och sen in i den varma bastun. Kolla Hanna här liksom, hon bara simmar. Otroligt i alla fall. Jag kan varmt rekommendera, och ni ser ju bara vad vackert det är här utan, så jag kan inte stressa det nog. Det var typ den perfekta spa-upplevelsen. Jag var såklart i och jag var så här, ni måste ta bevis, för att jag är ju en, älskar ju bada, men kyla alltså är inte min grej. Men jag vill ju inte vara sämre än de andra tjejorna givetvis. Men det gick fort, men jag var i två gånger till faktiskt. Och det var så uppfriskande och så härligt. När det blev mörkt så gick vi tillbaka, gjorde oss lite snabbt i ordning inför middagen. Och jag hade gjort någonting med ljudet här efter spat, så att ni får en liten recap. Du vet, jag körde lite deo, duschade såklart, torkade håret, lockade håret, jag vill bara säga det. Jag duschade, tvättade håret, lockade håret, gjorde mig i ordning. Och allting på 45 minuter, för vi var kvar på spat lite länge. Middagen började, jag satt såklart över min värdinna kompis Filippa. Och vi hade en helt otrolig middag. Alltså maten var så himla god. Alltså ni förstår inte, det här är typ något av det godaste. Inför varje rätt så presenterade de maten. Och det var bara, alltså maten på Marholmen var faktiskt helt otroligt. Det här var någon liten pastavariant. Jag äter inte pasta som ni vet, men det var faktiskt, smaken var otroliga. Och här vill jag ju då bevisa att jag såklart har smakat pastan. Och konsistens inte min grej hörni, men det är liksom lite vad det är. Filippa däremot, hon absolut avgudade pastan, vilket jag tycker är så kul. Vi skålade, vi hade så himla trevligt och det var en så fin middag. Men det fortsätter ju såklart vidare här, häng med. Nu har vi ätit så himla god mat. Alltså det har varit fantastiskt. Vi har ätit tre rätter hittills. Vi har ätit jättegott briochebröd, supergod ärtsoppa, lite pasta nu. Du vet, pasta är inte min favoritmat. Pasta är, alltså jag är ju otroligt konsistenskänslig. Jag älskar att testa ny mat, men väldigt såhär typ slimig mat och så, inte min grej. Men alla verkade älska pastan. Alla var otroligt imponerade. Och smakmässigt så var den jättegod. Och nu ska vi snart då äta lite efterrätt. Och ja, en helt otrolig. Men jag är så stolt över mig själv som lyckades liksom få till allting. Alltså håret är ju definitivt inte perfekt, men riktigt bra ändå. Och vi har så himla trevligt. Hej vloggen, nu tar jag över. Vi har haft en jättetrevlig middag. Hallå. Jag vet, hallå. Gud, jag är världens största huvud. Jag vill börja om den här vloggen, så jag börjar om den nu. Natasha. Natasha, vi älskar dig. Så, det vi har gjort idag är att vi har åkt ribbåt. Man ser inte ribbåt, man ser ribb. Vi har åkt ribb. Jag börjar om den här vloggen nu. Hejdå. Hej. Jag tänkte berätta om vår dag. Vi är ute på Marholmen tillsammans med Linnea. Och här har vi, det här är så mysig dag. Så dagen börjar med att vi åkte ribb från Samhällskajen till Marholmen där vi är nu. Eller upp till Vaxholmen där tog vi en buss. Och sen så hade vi en marsglas med Linnea och Maggan som är där.
Och det var så kul, det var så kul. Vi pratade om isolärvatten hela tiden, det var så nytt. Det var jättekul, jag älskar Nivea som isolärvatten. Och roligt. Vi lärde mig massor som jag inte visste. Så nice. Sen var det spa, så vi bastade. Vi badade i havet. Otroligt, sen bastade vi igen. Och sen badade vi i havet, och sen bastade vi igen. Magiskt. Och sen så badade vi i bastutunna. Otroligt. Och sen så... Nej, oj! Det var också lunch, jag glömde säga det. Men det var också jättetrevligt. Och sen så var det fix på rummen. Och nu dricker vi och äter en jättegod middag. Det är så trevligt. Vill du varmt rekommendera? Det var för mig! Okej, min vlogg är inte klar. Jag ska nu berätta vad folk gör. Får du väl också ha sån här nu? Varmrätt. Det är lite ryggbiff från Mörkviks gård som ligger här borta alldeles precis. Man kan inte gå dit, men man, det är nästan gå. Om vi springer då? Ja, det kan jag göra. Okej. Okay. Det går bra. Och den, det är ryggen. Tillsammans med en liten olika rostade kolor. Det är en tart flambé med oxsvans. Det är grillade och rökta plommon. Sen är det en rödlöksmarmelad och blåädelost från Rös gårdsmejeri som också ligger här runt hörnet. Inte gångomsvån, men nästan. Vi springer. Det går bra. Och en grönpepparsås till detta. Oj. Tack. Och är det så att man är vegetarian som har fått en liten kol... En litet kol. Det heter... Ja, kolrotblomma. Det stämmer med Café de Paris. Och så hoppar vi över den här oxsvansen. Och sen... ja, så är det väl mjölkprotein. Men det är ingen mjölkprotein på den tallriken. Och det var det. Snyggt! Tack snälla! När de är... När de är här och presenterar maten, alla bara stentysta. Sekunder de går, de bara... Det här är en rulltårta. Här borta hör jag att konversationen har gått till äldre män. Nej, men det är väldigt intressant. Det är annars inte våran favoritsysselsättning. Nej, nej. Män alltså. Jag föredrar yngre män. Jag föredrar inga män. Säg inte det till min partner. Okej, en helt... Gud vad hes jag är. Jag har pratat så mycket. Vilken otrolig... kväll med alla våra gäster och Nivea och vilken jävla, alltså jag kan inte säga det själv, det är helt fantastiskt. Nu ska jag dra ner här och sen ska jag sminka av mig med mitt micellärvatten, den har jag här i lilla påsen. Jag ska dra fram min absoluta favorit, alltså ska bara hitta den, var den ligger i den här påsen. Ni, har ni följt mig i mina tidigare typ vloggar och allt möjligt, så vet ni ju att mitt favorit micellärvatten är Niveas pantenolvariant, alltså den heter Regenerating. Den är otrolig. Så jag ska tvätta av mig sminket nu. Och ja, sen ska jag gå och sova precis som alla andra. Tack för att ni hängde med idag. Vi fortsätter vloggen imorgon bitti. God morgon! Alltså jag skojar inte när jag säger att det här är typ den skönaste sängen som jag någonsin har sovit i. I alla fall 100% på typ ett hotell eller spa eller, alltså förstår du, någon typ av establishment. Alltså wow. Och jag kan inte, wow vilket, alltså jag förstår att jag var trött igår. Obviously var jag uppe klockan 10:05 typ. Och var igång hela dagen. Så det är inte så konstigt att jag var trött, men alltså jag sov så gott i natt. Nu är klockan typ en 7:45 typ. Jag ska plocka ordning lite och klä på mig så. Vi ska äta frukost här. Börjar dagens schema direkt och idag så ska Filippa få hålla i ratten lite grann. Det ska bli så kul. Häng med! Alltså det är ett evighetsarbete att försöka lära mig den här nya kameran. Nu har jag vaknat till liv lite grann. Jag ska ta lite... micellärvatten bara för att fräscha till ansiktet. Jag var också sjukt trött igår som ni såg. Så jag gjorde kanske ett lite slarvigt jobb igår kan jag säga. Och ja, jag ska fräscha upp dagen ändå med micellärvatten. Även om jag inte har slarvat. Jag ska göra det. Borsta upp mitt hår lite. Jag måste smörja in kroppen. Nu ska vi se här. Ni ser kanske inte så mycket. Jag måste smörja in kroppen för att jag är så torr
efter att du badade igår. Oj, var inte så farligt. Men ändå. Alltså kan inte stressa dig nog att det här är världens bästa body lotion. Och den är världens bästa body lotion. Alltså jag har ju problem med min axel. Och igår blev det nog lite för intensivt, för jag har så fruktansvärt ont i min axel idag. Jag måste göra någonting åt det. Jag vet inte vad jag ska göra. De tror ju bara att det är, du vet, typ en slitskada. Alltså att jag, du vet, gör så här hela tiden. Du vet. Så, och dålig ergonomi liksom. Och då går det inte att göra så mycket mer än att vila, typ. Styrketräna. Alltså just nu så skulle jag inte fysiskt klara av det, men jag vet inte. Jag vill inte ha något doktortips i kommentarsfältet. Jag går till läkare, arbetsterapeut, fysioterapeut, så. Och det räcker. Ja, jag ska smörja nederdelen. Borsta ut håret. Så gör vi. Moa, du sovit gott? Jättegott. Alltså det här var så mysigt. Mm. Fluffiga tecken, fluffiga kuddar. Och ni också, damer? Jättebra. Ja, så jag sa det att jag sov annars i, liksom, i mitt vardagsrum för att jag bor i ett hemma. Så bara fått sova i ett sovrum och så här stängt. Ja, shit. Lyxigt. Så trevligt. Vi startar vid dagen med lite frukost. Och vid 10 ungefär så kommer vi köra yoga och samtidning. Och sen kommer vi packa ihop och sen kommer vi köra en gemensam lunch innan vi hoppar i bussen tillbaka. Här nere sitter det ett gäng berudar och väntar på att vi ska på sound healing. Filippa har en inre glow idag, eller hur Filippa? Du har alltid en inre glow. Jag ska få en inre glow nu. Efter sound healingen. Very nice. Nej, så nu har jag ju då plockat ihop mina saker lite grann på rummet. Alltså det är så fint här inne, jag orkar inte vad fint det är här inne. Och det är liksom så färg och lite rustik, ah, det är så vackert. Men nu ska vi då alltså på sound healing som är, jag vet inte riktigt. Jag vet inte, jag tror att det är lite släkt med yoga, men jag, vi ska träna på det tillsammans. Här håller damerna på, strippar. Kolla här nu, vet ni. Kolla vilket tak. Döda ingen, Kevin. Här står de och gör sig redo för lite sound healing. Här framför mig så gömmer det sig två stycken stockholmare. Hur mår ni? Bra. Är ni redo för att bli lite healade? Ramla. Ja. Ja, ramla på event är ändå lite av min grej, det får jag ändå, ja, alltså, säga. Okej då. Alla mammor skriker på mig. Det jag skulle säga till min lilla vloggkamera var att alla verkade verkligen tycka om det där. Vad tyckte du, Matilda? Du som var med på hela. Jag tyckte att det var jätte avslappnande och mm. De hade lite svårt att slappna av i början, men slut så släppte. Vad bra, härligt. Oj. Det är någon typ av kåldolme. Nej, det är vet du vad jag ska ha. Då heter det sommarrulla på svenska. Sommarrulla. Ja, nej gud vad gott. Det är ganska mycket grönsaker i där. Och sen så är det blandat med tomkatsusås. Och till det har vi en liten sojamajonnäs och gurka med smashad. Sallad med smashad gurka. Gud vad gott. Tack. Nu har vi ätit lunch. Det var så himla gott. Det var typ vårrullar med, eller sån här då, sommarrullar kallar jag det, men jag vet inte vad som är. Men ni vet, såna kalla liksom, med grönsaker och, ja, det var jättesupergott verkligen. Nu ska vi allihopa ta våra saker och om 30 minuter ska vi yoga. Så det här stället, alltså tänk
Nivea och dem har ju liksom såklart fixat extra för att vi är här. Men om ni bara vill åka, du vet, på så spa, mys med partner, whatever. Alltså det är så vackert här. Det är så jädrans vackert här. Rummen fantastiska, sängen fantastisk, maten. Åh, skulle jag ha något att säga till om maten, så tyckte jag att frukosten var lite tråkig. Det var lite så här. Han har försökt att spejsa till det och kanske inte riktigt lyckats liksom. Men väldigt, väldigt gott. Allt fantastiskt gott. Och så härligt ställe och fint. Och wow, 10 av 10. Så riktigt bra val av Nivea, måste jag säga. Nu ska jag gå på toa. Jag har redan lagt ihop mina saker. Men sen ska vi dra. Och jag är så himla glad över den här dygnet med mina vänner. Med nya vänner. Nivea. Alltså otroligt. Nu har vi börjat gå på bussen. Hur känns det, ni som sitter här nätten? Kevin, Moa. Alltså det har varit så himla... Det har varit magiskt. Ja, det har varit magiskt. Alltså så god mat. Mm. Så goda sängar. Mm. Så himla roligt. Så himla trevligt. Så lugnt och skönt och mysigt. Ah. Och inte hetsigt. Nej. Det gillar jag. Här kommer Matilda. Vad tycker du om ditt dygn med Nivea? På Marholmen. Magiskt har det varit. Vad bra. Och vad säger du, Josefin? Är du också nöjd? Ja, men 10 av 10. Alltså det har varit så trevligt, tycker jag. De vågar inte säga någonting annat heller i vloggen, vilket är 100% rimligt. Så det är det betyget som vi tar. Kling, kling. Så är det med det. Men vi har haft så himla roligt verkligen. Och med det så får vi faktiskt tacka för mig den här gången. Hoppas ni att ni har gillat dagens lilla vlogg. Jag hoppas att ni har gillat den nya kameran. Och sen så hörs vi igen snart. Och som sagt, glöm inte bort att kika in i Nivea. Ni vet ju vad jag tycker. Och sen så... Jag ska be om ursäkt till Natasha för att jag... Han ramlade någonstans i mitten. Vi får se vad det blir av det, hörni. Ja. Okej, vinka hej då. Hej då!